God morgon på er and welcome to a new vlog. Yeah. Gud vad härligt. Det var inga moln nu. Oh, nice ju. Här kommer vi kunna gassa lite. Välkommen till tredje vloggen från Palma, Mallorca. Idag så är det onsdag. Och det bjuds på fint väder. Idag så ska jag prova den här tanning gelin som jag köpte i förra vloggen. I denna vloggen ska ni även få följa med till centrala Palma förhoppningsvis i tanken att vi ska åka dit. Eventuellt i eftermiddag faktiskt. Uppdrag för gång Lisas mage som jag haft i de här vloggarna är inte ett successful mission so far. Jag låg och googlade typ halv ett i natt på laxeringsmedel. Men jag insåg bara att nej, jag kommer inte våga prova det. Det vågar jag inte göra, faktiskt. Men på frukosten här nu så ska jag äta massa kiwi och dricka en cappuccino i tanken. Kiwi ska tydligen vara fiberrikt. Man behöver äta bland annat fiber. Och fiber finns det ju bröd i pasta och sånt här. Men eftersom att vi är i Spanien så finns det inte riktigt någonstans här jag kan hitta något glutenfritt. Som är pasta och bröd, för det äter jag ju hemma. Men here we don't have it. Det finns inte på de här frukostarna heller någon glutenfri alternativ. So that sucks. Nu ska vi se om den här lilla rackan gör susen. Eller jag har fler på tallriken, men ja. Och den här äckliga ska jag dricka. Wish me luck. Nu har vi varit på frukosten. Jag har tryckt i kiwi. Alltså kiwi är inte en frukt jag gillar. Alltså det är... Fast det kanske har att göra med typ hur mogna och så de är. Men alltså det är lite mjölig konsistens. Jag tycker inte det är nice. Carl, du gillar väl kiwi va? Mm. Ja. Nej, det är inte riktigt min grej. Men jag har tryckt 3 stycken halvor. För att det läste jag på nätet där i natt. Att det skulle ge susen. Sen har jag druckit en cappuccino. Och det sjuka här med det, för jag har inte varit sån som gillar, alltså jag har aldrig druckit så här en varm kopp kaffe liksom tidigare. Jag har druckit alltså iskaffe typ, smakar ingen kaffe typ. De tycker jag är goda, men aldrig så här kaffe. Men alltså nu, jag börjar typ tycka om det. Det är ganska sjukt. Men däremot, jag dricker ju inte koffein, så att det är inte så att jag kommer dricka kaffe varje dag nu, i och med att jag dricker ingen koffein. Men... jag behöver någonting för att starta igång min mage. Så vi provar det. Den här iskaffen igår, den var ju inte heller så mycket kaffe i. Det var ju sån minimal mängd liksom. Så att den gjorde ju ingenting för min mage. Vad ska jag se vad klockan är? Den är 9:30. Solen, den tittar fram redan. Där borta är den. Så att jag sitter redan i solen här. Och idag så ska jag ju då prova den här. Spännande, ska vi öppna den och se hur den ser ut. Den kostade... 11,99. Eller jag la upp en TikTok om den här när vi letade efter den här. Och tydligen finns den här på vissa normal. Det visste inte jag. Men grejen är att jag fick höra om den här när jag var här i Mallorca. För att hela mitt TikTok flöde är bara fullt med Mallorca, Palma och Spanien content. För att jag är i Spanien. Och då kom den här upp. Och då gick jag direkt och letade efter den. Men tydligen så finns den på normal. Okej, okay. Så här ser den ut. Spännande. Här. Ser ni? Det är som ett litet butter, liksom. Luktar kokos. Ja, så den här ska vi prova. Jag filmar också en TikTok idag. En del 2 på när jag ska testa den här. Så då finns det redan på TikTok när ni får den här videon. Men ja, spännande. Och det är så nice då att den har ju liksom 30 SPF. För grejen att vi har ju den här. 30 SPF. Men då kör jag ju den här. Däremot så ska jag lägga lite 50 på mitt bröst. För där har jag lite tendens att bli bränd. Jag har ju min... jag lägger ju 50 i ansiktet. Men det har jag redan gjort. Och då använder jag den här. Det är min favorit just nu. Som jag har sagt. Men jag lägger lite 50 här också. För där är min hud lite tunnare och lite känslig. Klockan är 12:42. Nu har det blivit molnigt som ni ser. Idag var dagen det skulle vara dåligt väder, det skulle regna och så idag. Men vi hade sol här nu 2 timmar ungefär. Så vi har fått lite sol.
Men vi ska ju till Palma idag, så att det är bara bra att det är molnigt, för annars blir det så lökigt att gå runt. Så det är frågan om vi typ ska gå upp och duscha av oss. För i så fall kan vi ju gå och äta, för vi ska äta på ett sushiställe här borta. Då kan vi ju äta innan vi tar bussen till Palma ju. Så behöver vi inte gå fram och tillbaka faktiskt. För att jag tror det ser... Nej, det kommer inte komma någon mer sol idag. Verkar det som. Jag ska ta och fixa mig lite granna. Fräscha till mig lite. Jag har duschat nu. Ska sminka mig lite bara. Så, tänkte jag. Men jag måste ju uppdatera om magproblem. Jag drack ju en kopp kaffe till frukost. Och den gjorde susen. Det är så att jag inte delar sånt här, men alltså jag har haft så problem med min mage och haft så ont i magen och därmed så svullen och hård och alltså krampig liksom. Men alltså kaffen gjorde susen. Det gjorde den. Alltså jag är som frälst. Jag är som på nytt född. Så nu är jag nöjd och glad. Så då vet jag det. Kaffe Iris när jag är utomlands. Och alltså jag typ tyckte inte det var så äckligt. Det var typ ganska gott. Och jag har inte gillat sån här kaffe innan. Nej, nu ska jag fixa mig lite. Jag ska kolla på någon YouTube-video också. Ska jag göra. Nu är jag redo. Här har vi my look. Det är varmt ute så det här blir lagom. Vad tyckte vi om maten? Jo, det var gott. Det var gott. Jättegott. Jag gillar min avokado. Den var jättegod. Den var fräsch och trevlig. Nu ska vi skynda oss till bussen. Alltså, vi hörde precis när vi gick härifrån sushistället oska. Om ni såg förra vloggen. Alltså, det kom världens osk och väder igår. Alltså, det var brutalt. Alltså, det var vatten över hela gatorna. Det var galet. Och det oskade som poopen. Alltså, det är inte svenskt oska liksom, utan här det är... Det är rejält. Så jag vill gärna hinna på en buss innan himlen bara öppnar sig, för att det inte är något litet regn. Nej, nej, nej. Alltså det är ju ett typ monsunregn när det kommer här. Oj, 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 ni ser ju där borta så ser ni att det är mörkt. Nej, vänta, man går bakgatan där. Där bodde jag när vi fotade kollektionen. Och vi stod här, Carl. Här stod jag och fotade med det här i bakgrunden. Är nu 19:11 och vi är tillbaka på hotellet. Vi har varit iväg i många timmar. Ja. Har vi. Men det var jättetrevligt och kul och jag kände igen många gator. Och ställen som vi var på när jag fotade när vi var i Palma. Men jag tänker ju att det är klart som 17 att vi ska göra en liten hål. Hal. Hål. Jag säger inte hål. Här säger vi hal. Jag slår mig ner. Vi kan börja med... Sephora. Jag gick verkligen in på 3 stycken. För att vi har inte det i Karlskrona. Jag kommer aldrig förbi Sephoras. Någonsin. Så att då fick man ju passa på. Okej. Okay. Så. På Sephora så köpte jag 3 saker. Först så köpte jag från Rare Beauty. Detta är faktiskt min första grej från Rare Beauty. Och detta är deras Melting Blush. Inte brush. Melting Blush. Jag har tänkt... länge på om jag vill ha den här eller om jag vill ha liquid. Men jag föredrar lite åt det här hållet än liquid. Och det här är i Nearly Natural heter den. Och den här är ju lite liknande. Den är ju lite typ krämig. Alltså förpackningen är så söt. Och jag tog den här färgen. Super duper duper cute.
Så den är jag supernöjd med. Sen så köpte jag en ny Pillow Talk läpppenna. Detta är en av mina absoluta favorit läpppennor. Och min är ish slut hemma. Så då köpte jag bara en ny. Vi alla vet ju hur Pillow Talk ser ut, så jag bara inte öppna den nu. Sen så köpte jag också från Charlotte Tilbury deras Beauty Light Wand i Glowgasm. Den här har jag velat ha väldigt länge. Jag har ju deras contour. Och jag har länge velat ha det här rouget. Det är så fint. Och det är liksom, ja, alla vet hur den ser ut. Den är skimrig och jättefin. Jag funderade på först om jag skulle ha den här Pinkasm Sunset någonting. Den är lite mer åt det röda, lite solkyssta. Men jag vet att det här är liksom en färg som jag använder året om. Så att det blev den. Alltså alla de här tre produkterna är i samma färgskala. Jo, och den nästa produkt jag också ska visa är i samma färgskala. Det är verkligen så här, my kind of color. Det är som det jag har på läpparna. Nu kan jag inte ha stänga helt och hållet. Och sen den sista produkten. Detta köpte jag på Keiko Milano. Deras läppglans. Detta har jag velat köpa väldigt länge. Men jag har tänkt först att jag ska beställa. Men jag vill gärna kolla på dem i butik. Detta är deras 3D Hydra Lip Gloss. I färgen 32 tog jag. Och det här ni kommer se. Det är samma färgskala här med. Det är min typ av färg. Den här. Så att ni ser att den är lite glittrig och jättefin. 32. Som sagt. Nej, så att alla de här är i samma färgskala. Ja. Så det var de sminkprodukterna jag köpte. Sen på, nu vet inte jag riktigt hur man uttalar den här butiken. Oysho. Den. Så köpte jag 5 saker. Och det här är ganska sjukt. Om man tänker typ så här, Amin, Stronger. Även om de har as nice kläder så är det väldigt dyrt. Alltså typ att köpa ett set med byxor och en topp kostar över 1000 lappen. Och här köpte jag då alltså 5 saker för 1100 svenska kronor. 5 saker. Det är bra. Då ska ni få se. Först så har vi ett set. Med en topp. Med typ ish lite inbyggd sport-BH. Extra lager topp basically. Och den här kostade 18 euro. Så. Och till det ett par shorts. De kostade 20 euro. Nu avrundar jag uppåt för det är så här 19,99. Men ja, 20. Jag har velat ha ett vitt träningssätt. Jag ville ha en sån här vit, tight, ni vet, sån långärmad zip-up, ni vet. Men de hade inte det. De hade andra färger, men det vill jag inte ha. Sen så köpte jag 2 t-shirtar. Och de är typ i blandning. Nej, jag skulle inte ens säga att detta är träningsmaterial. Det är ett väldigt, väldigt tunt tyg i alla fall. Och det är en sån här skitsnygg t-shirt. Det ser inte mycket ut för världen nu, men den är lagom tight, den är lagom kort. Skitsnyggt, bara vanlig t-shirt. Det behöver jag för jag har nog inga. Den här kostar 16 euro och jag köpte även den i svart. Den här är lite mer i träningsmaterial. Detta är från deras tennisavdelning. Men den var skitsnygg. På. Och sen så köpte jag deras flare yoga pants. Ser ut så här. De var skitsnygga. Jättenice material. De kostade 30 euro. Och detta är i den korta modellen tror jag. Grejen är att de är högmidiga. För jag kollade först om de hade några lågmidiga. Men det hade de inte vad jag såg. Men de är högmidiga. Men grejen är att den här gick liksom att vika ner. Så att det blev lite lågmidiga. Ja, skitnöjd. Så det är. Mina vänner, var det jag handlade. Och nu så ska vi börja byta om och röra oss mot middagen. Ska vi göra. Det är ganska slitna. Visst är det slitna? Mm. Ja, vi har gått mycket idag.
Mycket, mycket, mycket. Det är japanskt tema idag, så det blir lite sushi igen, andra gången idag. Det är dessutom avokado och gurka, så det tycker jag. Det är risnudlar och kyckling med almonds och lite grönsaker för magen. Här kom. Lite roliga grejer. Nice. Gud, så härligt. En liten ansiktsmask. Klockan är strax innan 9. Jag är helt slut efter att ha gått runt och runt och runt idag alltså. Så vi får se, vi ska nog kolla på någonting. Åh. Oh. Alltså ser ni? Jag är helt så. Kolla vart vi har hamnat. Vad du köpt? Fotboll och chips. Ja, du kan fortsätta. Nu kommer jag bara dricka. Ja, vad har du köpt för dricka då? Jag har köpt cola. Jag köpte någon Fanta Fruit Twist. Mm-hmm. Det är din. Ja, jag misstänkte det. Och jag köpte en cola. Bra mycket cola. Och sen köpte jag en rom och cola till mig. Mm. Vi ska kolla på Draktränaren 1. Nice. Jag är så taggad. Jag tror bara jag har kollat på ettan. Eller jag kanske har kollat på tvåan, men... Oj, vad händer? Är det insommat nu, Carl? Ser du om det är insommat? Det är insommat. Är du insommat? Mm. Okej, bra. Jag har sett tvåan någon gång. Men det var väldigt länge sedan. Eller jag vet inte om jag har gjort det. Ettan vet jag garanterat att jag har sett. Men nu ska vi kolla på det. Varför ser vi ettan då? Nej, men för att jag vill ju se, för att Carl vill kolla tvåan. Har du sett tvåan? Nej, jag har sett Nej, precis. Ja, men jag vill, man måste ju kolla om. Man kan inte bara hoppa in i en tvåa när man såg den för typ 5 år sedan. Nej, jag såg detta för 2 månader sedan. Ja, men inte jag. Så att så... Vill du cola eller Fanta twist? Fanta. Men då måste jag ju göra ett taste-test. Vi ska göra ett taste-test på Fanta. Du kan få äran att ta första slurpen. Ja, jag gör det. De har inte Fanta Exotic här, eller? Eller gjorde han? Den smakar typ Fanta Exotic. Inte riktigt, men nästan. Eller är det typ så här multivitamin, tänkte jag. Ja, typ. Ja, den smakar multivitamin. Gud, alltså jag blev fascinerad. Kolla, ser ni hur brun min hals är? Jämfört med mitt ansikte. Jag blir ju aldrig brun i ansiktet. Men det har ju att göra med... Alltså, vad heter det? Alltså att man använder hudvård och rengöring och sånt där. Men om ni ser skillnad. Är det skillnader på mig? Ja, vad bra. Förlåt. God morgon. Nu är det torsdag. Klockan är 8:50. Jag har först upp Carl ur sängen. Jag är redan redo att gå ner. Idag hoppas jag på att det är soligt hela dagen. Vad vi har märkt är att det är jättefint väder på förmiddagen. Så på eftermiddagen så blir det jättemolnigt. Och sen så typ vid 5-tiden, då bara spricker det upp och är supervarmt och fint igen. Jag vill köra en hel soldag alltså. Carl skaka på huvudet. Men om det är så att det blir molnigt, då kan vi gå till akvariet för det ligger skitnära. Ja, nej, vi ska ner till frukosten. Jag ska dricka en cappuccino. Jag har ont i magen. Efter en sushi igår. Hallå, vi har inte haft en stol vid havet någon dag. Nej. Men det är sandigt. Jag gillar inte sand. Nej. Jag tycker verkligen att det är mer när jag så går dit. För det är så nära. Jag tror det är någon så här räddningstjänstövning. Så att det är polis. Det är så här rescuebilar. De har ju satt upp ett tält. Polisen står överallt. På stranden också. Gud, de håller på. De övar. Ja. Där är de på och övar. Spännande. Vilket drag man kan. Åh, det var kallt. Det känns inte som det just nu. Det är för att solen är där bakom. Filmarna här istället, det är coolare. Wow.
Oj, är det också räddning där? Det är så många män just nu som gör, ni vet, den här pappa-glor. Alltså man står där med så här armar bakom ryggen och står och tittar. Det är så riktigt pappa-mugg. Typ som att de står och tittar ut genom fönstret och bara så här kollar på saker som händer på gatan. Det är exakt samma här. Det står alla män här. Det är typ bara män som står och kollar. Vilken jävla view med en helikopter i bakgrunden. Fun fact, Karls pappa höll på med det där tidigare, han jobbade som det. Att hämta folk i vatten med en helikopter, han körde helikoptern. Visst är det coolt att han har gjort det? Klockan är i alla fall 16:30, men alltså vi är tillbaka på rummet. Och så får jag ett mail om att jag är hackad på Netflix. Nej, men då är det någon tjomme från Virginia, USA som har lyckats logga in på mitt konto och hackat mig då. Men som tur var, alltså jag fick mailet alltså 2 minuter efter. Eller vad säger man? Jag hann gå in och byta lösenord och logga ut mig från alla enheter som är inloggade på mitt konto. 2 minuter efter jag hade fått mejlet. Så att I think we're good. But that was a scare. Och jag blev hackad en gång tidigare på Netflix för typ 2 år sedan eller någonting. Ja, jag tror jag såg inte att du filmade. Sitter och pratar för mig själv. Ja. Nej, men klockan är 16:30 i alla fall. Och vi ska ta och duscha. Jag ska tvätta mitt hår. Alltså, jag... när jag badade i havet så råkade jag doppa mitt bulle. Så att det är väldigt strävt och saltigt i mitt hår. Ja, det behövs. Lite mjukgöring här, det är en sak som är säkert. Det har varit väldigt fint väder idag, otroligt varmt. Alltså, det är väldigt härligt. Gud, att jag är så klibbig nu från oljan från produkten. Så det ska bli nice att duscha av det. Planen ikväll är att vi ska... försöka leta upp någonting att ge till Karls föräldrar. För att de har passat katterna. Jag ska även köpa något till de två i stallet som har hjälpt mig med Meffe den här veckan. Så vi får klura. Vi behöver också hitta en magnet. Vi skulle typ ha kollat i Palma, men vi gjorde typ aldrig. Men vi ska i alla fall gå lite längs gatan. Kolla lite butiker och se om vi kan hitta någonting. Men alltså, de magneterna vi har sett är ju fruktansvärt fula. Mm. Alltså, de är så tacky. Det är liksom, det sätter inte jag upp på min kyl. Alltså, magneter är ju redan lite tacky som det är. Då ska man ha någonting som är ändå helt okej. Okay. Det är en bra affärsidé att göra snygga magneter och sen sälja i varenda jävla semesterort som finns i hela Europa. För att det är sant. Det finns fan inga snygga, det är bara såna fula skit. Ja, riktigt fula är det. Det är 8 år sedan. När Karl klättrade i en mast. Han jobbade, vad heter det? Radiolänksoldat? Ja, radiolänk. Det var när du var radiolänksoldat. Mm. Så klättrade du. Gud vad sjukt. Ja. Klockan är nu strax efter 7. Har duschat och hej och hå. Har inte sminkat mig. Det orkar jag inte göra idag. Men vi ska dra ner på middag. Och sen så ska vi ut och strosa. Lite är planen idag. Har inte på mig något märkvärdigt. Har bara en... ett linne och en kjol. Hej Karl. Hej. Är du nöjd med linne? Nej, det är jag på mig idag. Är du nöjd? Svart t-shirt och gråa shorts. Trots att man egentligen ska ha långa byxor. Ingen har långa byxor där nere. Så det är nog lugnt. Sliten va? Klockan är 20:11. Ja, ni märker. Vi har varit ute och gått. Jag kom bara hem med en sak. Men vi har hittat en grej som vi ska köpa till Karls mamma.
Men butiken var stängd när vi gick tillbaka. Men jag köpte den här. Den var ju i någon av mina vloggar härifrån. När Carl provade den. Det är en sån här man klickar. Och så är det nivåer. Ni såg ju. Och den här köpte jag till en i stallets dotter då. För att de, bland annat de, har hjälpt mig med Meffe den här veckan. Och hennes dotter tog Meffe på en liten tur. Så då tänkte jag att då ska ju hon också få någonting. Så den köpte jag till henne. Nu ska vi ta och gå och lägga oss alldeles strax. Och jag ska ta och avsluta den här vloggen nu. I nästa vlogg så tänker vi att vi ska på akvarium. Det finns ett jättenära. Ta oss gärna och tryck en tumme upp om ni tyckte om den här videon. Glöm inte att gilla. Så då. Ja, det var det. Och kommentera och prenumerera. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!